Och varmt välkomna till det här webbinariet om kommande utfasningar och framtidssäker belysning med LED. Pia heter jag och med mig idag har jag mina kollegor Jeanette Wallin och Jenny Lindholm. Och det är framförallt de två som kommer prata idag. Jenny kommer gå igenom om just de här kommande utfasningarna. Vad är det som gäller från och med nästa år? Och därefter kommer Jeanette vid och prata lite mer om hur man kan säkra bra, hälsosam och framtidssäker belysning med LED och lite smarta lösningar. Jag hoppas att de här 45 minuterna ska ge er svar på era frågor. Är det så att vi missar någonting så har vi Q&A, frågor och svar som ni kan ställa. Det finns en liten pratbubbla uppe i högra hörnet där ni kan ställa en fråga. Så kommer jag samla ihop frågorna och så svarar vi på dem i slutet av webbinariet. Jättekul att så många har kommit och jag hoppas ni ska ha en trevlig stund här med oss. Och med det sagt så lämnar jag över ordet direkt till Jenny. Varsågod Jenny. Tack så mycket Pia. Jenny heter jag. Jag jobbar med försäljningen här på Aura. Mestadels inom Stockholm. Jag är även i Mälardalen och Östergötland. Åker ut på kundbesök också. Kör vi igång direkt då. Här kommer min presentation. Sådär. Nu är det inte långt kvar. För att nästa år så kommer ju EU att förbjuda majoriteten av tillverkningen av fluorescerande lysrör och kompaktlysrör. Det är alltså de ljuskällorna som innehåller kvicksilver. Efter initiativ från Kemikalieinspektionen och Energimyndigheten. Men den största anledningen varför detta sker, det är ju för att det har kommit nya EU-direktiv. Och inom EU så har man ju sedan 2006 stegvis fasat ut de mest resurskrävande ljuskällorna. Det här är då ett till steg på vägen då. Det är väldigt stor utfasning. Kompaktlysrör och vanliga lysrör har ju då fått användas i väntan på LED-alternativ fram tills nu. För nu finns det ju bra LED-alternativ som kan ersätta de här produkterna. Och kvicksilver som vi alla vet är en av de farligaste miljögaserna. Det är ju den fraktas ju eller den färdas genom luften och samlas ju i marken och i vattnet och i allt levande. Så de här nya EU-direktiven är ett väldigt viktigt steg framåt för både vår hälsa och miljö. Vi kommer gå in närmare på varför detta händer och hur man kan förbereda sig under dagens webbinarium. Vi går vidare. Och som sagt, till grund för utfasandet så ligger ju bevarandet av vår planet och miljö. Vi ska kunna upprätthålla en hållbar konsumtion. Och år 2015 så inrättade FN Agenda 2030. För det finns ju både globala mål och så finns det ju EUs mål då. Så att FN är ju de globala målen. Och då finns det hela 17 universella mål som ni ser i de här små bilderna ner till höger. De innehåller även hela 169 delmål. Alla de här ska ju uppnås då till år 2030. Några av er kanske känner igen de här målen. Det kan ju vara så att just ett företag eller kommun jobbar efter de här. Så att de globala är alltså på FN-nivå. Sen har vi ju också EUs miljömål. Den kallas den gröna given. Den här kom 2019 och det är ju då EUs initiativ under de globala målen. För att göra Europa klimatneutralt till 2050. Och inom det här då så finns det 8 delar. Här ser ni då listat 3 av dem. Och det är skärpning av EUs klimatmål för 2030-2050. Nollutsläppsvision för en giftfri miljö. En ren och trygg energiförsörjning till ett rimligt pris. Och här hittar vi bland annat ekodesigndirektivet. Det är de som har som uppgift att se över energiprestanda hos produkter som används inom EU. Alltså elektroniska produkter då. Och ekodesign, de var ju rätt tidiga med att förbjuda T8-lysrör. För den utfasningen har vi redan fått veta om. Det är ju på grund av dess höga energikonsumtion. Sen har vi även RHS då. Deras uppgift är ju att reglera användningen av miljöfarliga ämnen. Alltså kvicksilver.
till förmån för LED nu då, som har kommit, som i de flesta fall, som jag också sa, kan ersätta de här fluorescerande kvicksilverprodukterna. Här är några viktiga datum att komma ihåg. Det är då nästa sommar i augusti som utfasningen startar. Det betyder att vi som leverantör, vi får inte tillverka eller köpa in kvicksilverprodukter. Men vi får sälja det som finns i lager. Och det som redan sitter uppe i lokalerna, det får ju såklart brinna klart. Det är inga förbud på att använda det som redan så befintliga ljuskällor. Högtrycksnatrium och metallhalogen. Det är ett undantag fram till 2027. Där finns det ingen direkt LED-ersättare ännu. Och med tanke på att det är ju inte så lång tid kvar, det är redan nästa sommar. Tiden går ju superfort. Så att det är en väldigt bra idé att se över lokaler, era lokaler nu, redan i god tid. Skapar man sig en överblick vilka mängder det handlar om så hinner man ju då planera. Och med tanke på hur leveranstiderna ser ut nu i hela teknikbranschen så är det här, det är verkligen verkligen superviktigt att börja kika redan nu. Vårt sortiment på Aura kommer påverkas. Det är både standardsortimentet och Aura Long Life. För i det sortimentet så finns det ju både kompaktlysrör och lysrör. Och istället då så finns det LED-lysrör och LED-kompaktlysrör. Och kraven på hållbara lösningar, de kommer ju med all säkerhet bara skärpas till. Det är ju bara en tidsfråga när det händer. Och då finns det ju tre alternativ för dig med fluorescerande belysning idag. Första alternativet kan man ju fortsätta ta till om inte anläggningen är alltför åldrad och att om armaturen är i bra skick. Att de inte är superslitna. Så man ska tänka på då att, som jag sa innan, att börja god tid, se över så att produkterna finns i lager hos leverantören. Man ska också tänka på att fortsätter man med de här äldre produkterna, då kommer man fortsätta ha en hög energiförbrukning. Kan ju då bli dyrare i slutändan. Andra alternativet är att man uppgraderar till LED-ljuskällor i befintliga armaturer. På så sätt så kan man ju få upp till ungefär 50% energibesparing, men förutsatt att armaturerna är i fint skick, till exempel att de inte är plasten är torr, att de är så fnasiga i socklarna, då känns det ju inte lika kul att sätta i ett nytt LED-rör. Vilket leder oss till det tredje och bästa alternativet. Det är att man byter ut hela anläggningen till moderna LED-armaturer. På så sätt så kan det bli ända upp till 60% effektivare, just för att man behöver inte ha lika många armaturer. Eftersom att LED är ju mer, mycket mer effektivt än Lägger man dessutom till styrning så kan man få en väldigt fin energibesparing upp till 80%. Fördelarna med LED, de är ju många. Det vi har pratat om främst hittills, det är ju att LED inte innehåller några kemikalier, ingen UV-strålning. Inget kvicksilver. Skillnaden också mot gammal belysning är att man kan återvinna själva delarna i en LED-armatur och att LED tål kyla. Nu ska jag lämna över till dig, Jeanette. Så där. Tack så mycket, Jenny. Visst händer det mycket under den här perioden som EU bestämmer massa grejer och att vi ska helt plötsligt fasa ut gamla hedliga ljuskällor till något nytt spännande, LED och vad allt det innebär. Och nu när man då har möjlighet att byta ut sin belysning så kan man ju samtidigt tänka på ljus. Jag är Jeanette Welin, som Jenny sa, och jag håller till nere i södra breddgraden i Sverige. Alltså med andra ord i det soliga. Jag finns i Blekinge, jag finns i Kronoberg, jag håller till i Kalmar. Tar en tur till Gotland och där är mitt område där jag jobbar.
Som sagt, det jag ska prata om, det är vad är ljus? Ljus är ju något som vi upplever egentligen. Det är ingenting som vi kan ta på, utan det är en elektromagnetisk strålning som har en våglängd på ungefär 380, mellan 380 till 780 nanometer. Och det är det man kallar synligt ljus. Men synligt ljus är som sagt inget som vi kan ta på, utan det måste träffa på ett föremål. Så man kan säga, hade jag inte haft belysning här idag så hade ni inte sett mig. Och himla tråkigt hade det ju varit det, för då hade ni bara hört en tradig röst. Men för att vi ska få en upplevelse av vad det vi ser, så vi inte snubblar över det, så har vi ett öga. Och det är ju faktiskt så att vi har ju en ganska fin mekanik. Vi måste vara stolta över våra kroppar och vad det finns för mekanik inom det. Och ögat är en sådan som vi verkligen ska vi vara glada för. Det finns en fantastisk lins i ögat som tar emot det vi ser. Och det vi ser tas emot av tappar och stavar. Den ena jobbar i mörkret och den andra jobbar då med hur vi ser färger och hur vi upplever det vi ser. Sen skickas det tillbaka från ögat in i hjärnan där syncentrat sitter längst bak i hjärnan. Och skickar då ut signalerna vidare till vår kropp hur vi ska behandla, om vi ska hoppa över ett föremål eller om vi ska gå runt ett föremål. Men sen finns det också en annan cell och den heter retinala ganglicellen. Och den har en helt annan funktion. Den styr nämligen om vi är pigga eller vi är trötta. Och det är beroende på hur mycket ljus vi tar emot eller om vi jobbar i mörker. Så den är så kallad vår dygnsklocka. Och dygnsklockan, det är lite det här man vill komma åt. Det är lite hur egentligen det naturliga ljuset som vi har utomhus som jobbar. Att på morgonen och tidigt på morgonen så är det lite mörkare. Och sen så under dagen så stegrar och blir liksom klart ljus, mer ljus och sen under eftermiddagen. Och det är så här vår kropp egentligen är van vid och egentligen för långt tillbaka. Och det här vill vi ju ta in i kontor, produktion och liknande där vi kan då få samma upplevelse och försöka att skapa det med belysningen. Och varför är det så viktigt? Jo, ljus påverkar oss. Det kan påverka oss positivt, men det kan också påverka oss negativt. Men det vi har då att rätta oss när vi tittar på belysning, det är ju ett omfällsljus där vi då har som kommer ifrån väggar, tak, golv. Det är alltså reflektionen som då reflekterar ljuset som finns i taket av armaturerna till exempel. Och det här påverkar ju också då att vi har ett vakenhetshormon som heter kortisol. Och sen har vi ju då ett sömnhormon. Så hur många har inte varit med och suttit på ett kontor och så har man inte tänt belysningen över kontoret? Jag ser att det är en och annan som nickar där. Ja. Jag kan väl erkänna att jag har gjort det själv. Men vad händer då? Jo, det händer ju att vi sitter i mörker. Då triggar vi igång vårt trötthetshormon. Och så blir vi trötta. Och risken är ju då att ni somnar på kontoret. Där har vi då ingen fokus. Sen variation är ju också viktigt. Att vi varierar ljuset. Precis som jag visade bilden innan. Hur det naturliga ljuset egentligen jobbar utomhus. Att vi vill ha in det, att vi varierar ljuset både i styrka och i färgtemperatur. Men sen finns det också ett stressande ljus. Har vi mycket skarpt ljus, vi blir bländade, det kanske flimrar. Du vet, de gamla armaturerna kunde flimra, det kunde blinka om inte tändaren fungerar som det skulle. Och det kunde också vara ett enformigt starkt ljus eller ett enformigt mörkt ljus. Men om vi har mycket ljus och bländande ljus så triggar vi alltså vakenhetshormonet som heter kortisol. Och kortisol är också
det som triggar igång stress och då blir vi lite stressade. Tittar vi inom skolan så har vi barn idag som har olika bokstavskombinationer, ADHD, vi har Asperger och liknande. De har redan en hög aktivitet i sin kropp och vi behöver inte trigga med ljuset då vårt vakenhetshormon kortisol. För ni vet, då kan ni ju tänka er att de kommer ju glida av stolen snabbare än kvickt. Och då får inte läraren någon kontakt. Så att det handlar om att vi kan titta ordentligt och se och få en rätt belysning. Samma i produktionen. Går vi i dålig belysning? Hur många produktionshallar finns det inte som det sitter högtrycksnatrium? Det upplevs murrigt och mörkt. Men vi kanske har en bra lux, men det upplevs fortfarande murrigt och mörkt. Det är ju det vi tar in. Och då triggar vi ju trötthetshormonet som heter melatonin, ja. Och då är man mer trött och har man ingen hög aktivitet, och det vill vi ju ha en produktion. Så rätt ljus kan påverka väldigt mycket. Och tittar man på ett kontor så kan man ju vara som den röda tjejen eller så kan man vara som den gröna tjejen. Och har vi rätt belysning, då sitter vi mer rätt upp. Vi sitter med ett bra avstånd från skärmen. Vi sparar ögon. Vi har rätt belysning. Vi behöver inte luta oss fram mot skärmen för att få ta emot ljuset från skärmen. Utan vi har en bra kontorsbelysning. Det innebär ju att vi har också en jämn belysning på området eller i kontoret som vi har. Det innebär då att ögat behöver inte jobba så mycket. För sitter vi bara med dataskärmen så innebär det att när vi tittar på dataskärmen då öppnar sig eller stänger sig pupillen lite, och när vi tittar i mörkret så öppnar sig pupillen. Och då blir det att det jobbar väldigt mycket. Och det innebär att vi kan skapa trötthet. Vi kan få ont i huvudet, vi kan få spänningar i nacke och rygg och då skyller man på stolen. Utan det har hela tiden med ljuset att göra. Så tänk på det när ni sitter på kontor eller liknande. Ha belysningen tänd. När man nu ska titta på ny belysning, då vill man också veta lite, vad är det för termer som visas i alla de här produktbladen som finns för alla armaturer och ljuskällor och liknande? Och det är bland annat dessa då. Ljusflöde finns ju någonting som heter, och det mäter vi i lumen. Det är alltså hur mycket ljus vi får ut från ljuskällan kontra armaturen. Ljusutbyte, ja, det är ju det som visar hur effektiv ljuskällan eller armaturen är. Det alltså använder vi ju då lumen per watt. Så hur många lumen eller hur många watt vi stoppar in i armaturen kontra ljuskällan och hur många lumen vi då får ut per watt. Belysningsstyrka, det har vi ju idag för att mäta så att vi har rätt mängd belysning på ett kontor eller i en produktion eller liknande. Och det mäter man då lumen per kvadratmeter. Och det innebär i princip att man mäter ett antal punkter i ett område. Och sen så gör man då ett medelvärde. Man delar då antalet punkter med det man får och sen så får man ju medel. Och idag pratar man på en kontorsyta runt 500 lux. På en produktion 500 lux. Sen kan vi ha avsyningar och sånt där det ska vara högre. Sen har vi också då UGR-värdet. Och UGR-värdet är något som vi pratar mycket, mycket mer nu med om än vad vi gjorde kanske förr när vi hade den gamla belysningen. För när vi hade T8-varianterna så tittade man upp i en sån armatur. Så när man tittade ner igen så hade man fullt av pluppar i ögonen. Och det innebar ju att vi blev ju bländande. Och det som vi behöver idag då, det är att vi sänker UGR-värdet så att vi vill ha så lågt UGR-värde som möjligt. Och det innebär ju då att om vi håller oss på UGR-19 så har vi ett väldigt lågt bländtal på armaturen. MacAdam, det kan vi också ange som SDCM som ett annat alternativ. MacAdam eller SDCM då, det är då kvaliteten på själva ledden. Där alltså då anger vi hur jämn ljusfärg vi har och kvaliteten på själva ledden, hur den är tillverkad och liknande.
Och det anges då i en skala från 0 till 10. Men där vi har 1 och 2, det finns i tv-apparater, dataapparater och liknande. Men där belysningspunkten kommer egentligen från 3 och upp till 6, där har vi en bra variant där 3 är faktiskt den bästa. Och det är det man ska sträva efter att ha det bästa, eller hur? Färgåtgivningen. Det inges i RA-index och har man haft vanliga traditionella lysrör så har man alltid sett det här i RA-index 830 till exempel, där 8 står för en bra färgåtgivning. Och det anger ju man då från 0 till 100, alltså då 80 står för 8. 100 är ju naturligtvis det bästa, men då tappar man lite ljus på vägen, så att därav så hamnar man runt 80 som är bra, och då har man bra ljus ut också från armaturen kontra ljuskällan. Färgtemperaturen, det anger vi ju i kelvingrader, alltså 3000, 4000, 5000, och ju högre upp vi har, ju vitare ljus blir det. Och förr benämndes det ju som i 830, där 30 var då 3000 ett varmvitt ljus. Och här är då, ju vitare det blir, ju högre tal blir det. Livslängden på LED. Det är precis det här som när vi pratade om long life, service life och hur man mätte det. Och det var ju för att vi skulle kunna mäta äpplen och banan och banan. Alltså idag mäter vi ju då livslängden där vi har ljusmängden i procent och B står för andel ljuskälla. Och det vanligaste det är ju då att man kör L70 B10 eller L70 B50. Men då innebär det ju också att B10 är ju bortfallet på ljuskälla. När det gäller armaturer så använder man mest faktiskt L-värdet, och det kan vara L70, L80 som är de vanligaste alternativen. Idag har vi systemlivstiden mellan 15 000 timmar till 100 000 timmar. Och då tänker ni, herregud vilket stort spännvidd. Men 15 000 timmar är mer, det gäller mer än LED-filament, till exempel E27, där man inte jobbar med att vi ska ta bort värmen och liknande. Då får vi en lite kortare livslängd. 100 000 timmar, det är ju på våra armaturer eller armaturer, och då är det också viktigt att man ser att man har med driven, så att driven håller också 100 000 timmar. Det är paketet som ska ha 100 000 timmar då. Sen finns det då olika typer av LED naturligtvis, och det är beroende på hur man bygger upp dem. Vi har då SMD, COP och Low Mid High Power LED. Och det är beroende på hur man bygger upp, som sagt, om komponenterna. Man lägger dem, monteras direkt på en yta, och man har då på en tryckt kretskort då. Då har man SMD. Och sen COB, där bygger man ju liksom, har man flera chip som man binder ihop direkt och får liksom en modul istället. Så det är lite olika sätt som man använder sig av. Vi ska komma in på energismart belysning. Och det handlar ju mycket också om nu att vi ska värna om klimat, och det här som Jenny pratade om, EU har massa direktiv. Och vad kan ju då också vara en energismart belysning? Naturligtvis handlar det om ekonomi, att vi vill spara så mycket som möjligt i energiförbrukning. Det sparar ju också pengar naturligtvis. Vi vill ha enkelheten. Ja, vad menar jag där? Jo, det ska vara enkelt att sätta upp. Lätt att göra och lätt att installera. Miljövänligt. Ja, naturligtvis så blir ju LED miljövänligare än ett vanligt lysrör, eftersom vi slipper kvicksilver. Och vi har också livslängden med oss. Men vi har också att om vi tittar på en energismart belysning, då kan vi få det lite till. Enkelt att komplettera. Det ska det ju vara. Idag förändras det mycket. Ett större kontor kan bli helt plötsligt bli 2 kontor. Då ska det vara enkelt att komplettera och situationsanpassat. Det ska vara enkelt att ändra och förändra
utan att det ska liksom krävas en massa ominstallation, eller hur? Så, utvecklingen gör ju att vi kan effektivisera, vilket är en jättefördel. Här ser vi då att vi har gamla armaturer, standardljuskällor, och skulle vi då sätta in en ny armatur med LED. Men det som man då måste ha med sig, det är att om du tittar på den gamla belysningen, så måste du också ha med dig att har vi rätt förutsättningar? Det kanske är 200 lux och vi vill ha 500 lux. Då jobbar vi lite i uppförsbacke för att göra den stora energibesparingen. Men vi kanske gör något i alla fall i energibesparing. Men det blir kanske inte 40%. Om man tittar sen på, vi tar in lite styrning på detta. Då börjar vi kunna spara lite mer. Då runt 70% i besparing. Och om vi nu tar och kör hela paketet där vi tar med dagsljusstyrning, närvaro och att det liksom jobbar lite självständigt, alltså den tänker till och styr ut efter vart och hur man är i lokalen. Titta här till exempel. Ni sitter på kontoret, kommer klockan 8 då in på kontoret och ni tänder lampan. 100% belysning. Sen går ni på möte på förmiddagen och över lunchen så tar ni lunch samtidigt innan ni kommer hem. Men ni glömde släcka lampan. Ja, då står det ju tänt hela tiden och ni kommer tillbaka. Det står tänt 100% och så står det ju tänt till klockan 4 när ni ska gå hem. Men hur många gånger har det hänt att man har glömt att släcka då? Det har hänt. Jag ser att det är en och nickar. Jo, det är faktiskt så. Då står det ju tänt 24 timmar. Då har vi absolut en högre energiutgång. Men vad skulle man kunna göra om man har smart styrning då? Jo, när du kommer på morgonen så har du något som vi kallar aktiv tändning. Du tänder när du går in och ställer dig. Och det är lite mörkt när vi kommer på morgonen, för vi har börjat tidigt, klockan 8. Det kanske är en och annan som har sovmorgon. Men här tittar vi då från klockan 8 och då är det lite mörkare. Då har vi 100%. Sen går du på möte. Då släcker den, för du glömde att släcka. Men det gör ju sensorn. Den ser till att ja, men nu behöver jag inte vara tänd. Då släcker jag. Och sen kommer du tillbaka. Du har tagit mötet, du har tagit lunchen. Och då tänder den upp. Och då har du 40%. För nu känner den av alltså det ljus som kommer utifrån. Och då behöver vi bara 40%. Sparar vi. På eftermiddagen så går det ju ljuset ner utomhus. Det blir lite mörkare och då höjer den successivt ljuset upp. Bara för att vi ska hålla rätt luxvärde på arbetsytan. Så när du går hem så kanske den har gått upp till 90%, men inte fullt upp. Så vi sparar ju även där. Och skulle du nu glömma att släcka när du går hem så fixar den det. Så, hur får man smart belysning? Hur får man styrning på ett enkelt sätt? Jag menar, idag sitter det on-off-armaturen 10-8, 2x36 watts armatur, tänd och släck. Hur vill vi få styrning på det utan att det ska kräva jättemycket ombyggnation eller installation? Hur kan vi skapa med detta en trygg och ekonomisk och hälsosam och anpassningsbar belysning? Titta här till exempel. Här har vi nu ingen som är inne. Nu kommer Agda in. Tjoff, sa det, så tände första. Men den första skickar också en signal till de andra amatörerna. Så när hon går vidare så är det ju redan tänt. En förutseende en belysning med en smart styrning som vi kallar Active Head. Och det är ett samarbete med Helva som vi gör, som är ett självlärande och anpassningsbart belysningsstyrning. Trådlös kommunikation, alltså innebär att du behöver inga styrkablar, enkelheten. Du har inbyggda sensorer som känner av när du är där och hur du rör dig. Du har alltså maximerad ljuskomfort och energibesparing. Och du har till detta kan du också få då en trådlös tryckknapp och där du har en app också som du kan styra med.
Vi gör ett snabbt och enkelt exempel här. Ett kontor, 100%, men för att du ska skapa en trygghet så har du också korridoren tänd under tiden. Fast det inte är någon där så står det tänt. Du har så kallad corridor hold. När de går från kontoret och in i konferensen så släcker kontoret. Vi har fortfarande korridoren tänd. Nu samlas man och här har vi då scenario 1 på scenpanelen. Sen kan du ställa in ett annat scenario på scenpanel 2. Det väljer man själv. Och så har du den andra till tänd och släck. Armaturer som vi har med Active Head i, alltså sensor, där har vi ju då olika pendlade och utmonterade armatur som CVD, vi har en rund kvill. Lunarian, den klassiska LED-panelen som du har en infällnad som du fäller in. Och så har du ju en kontorsarmatur som heter Excite. Det finns också möjlighet med de andra armaturerna som finns i sortimentet att kunna lösa en Active Head-system på. Då ska jag lämna över till Jenny igen. Tack för att ni lyssnade på mig. Och glöm inte att ha ni frågor så får ni gärna ställa. Varsågod Jenny, då skickar jag över till dig. Tack så mycket. Då fortsätter vi med ett kundcase som jag ska visa er. Det här är Elmia Kongress och Konserthus i Jönköping. Deras mål var att de ville minska energiförbrukningen i en av mässhallarna här som ni ser, men bibehålla en hög ljuskvalitet. Det vi har hjälpt till med är att vi har inventerat och analyserat befintlig lösning. Till exempel räknat igenom vilka armaturer som sitter uppe, som satt uppe innan och hur många det var. Sen så gav vi förslag på Sarek som en ersättare. Sarek är en av våra LED-armaturer som är anpassade för höga höjder som har olika spridningsvinklar, högt lumen per watt. Efter inventeringen så gjordes en besparingskalkyl då och den visade på att man behövde 650 stycken nya armaturer istället för 1100 som satt uppe innan. Resultatet blev då 60% lägre miljöpåverkan och energiförbrukning. I alla 230 000 kWh lägre förbrukning. Payoff-tiden blev ungefär 5-6 år och man fick bibehållet eller till och med förbättrat ljus. Vi kommer att hjälpa till i den här stora omställningen. Och som jag har sagt innan, börja någonstans, börja god tid. Välj ut en lokal, fastställ vilka krav som finns. Vill man öka ljusflöde? Vill man ha en annan placering kanske av armaturerna? Vad är det som kan förbättras? Vilka hållbarhet har ni? Här har ju belysningen stor potential att hjälpa er att nå era miljömål. Och sen då gör vi en inventering som jag pratade om där vi med Elmia. Att man räknar igenom antalet armaturer, till exempel vilka lysrör som sitter uppe nu, vilken watt lysrören är på. Och sen samtidigt då så ser man ju överskicket på armaturerna också. Och vad finns det största behovet? Är det energibesparing eller återbetalning som är viktigast? Baserat på inventeringen då så tar vi fram en kalkyl och kommer med förslag på en ny lösning. Och i den här kalkylen så kan man se kostnads-, energi- och koldioxidbesparingar. Till exempel hur mycket energi man sparar på ett år genom att byta ut till ny belysning. Och så kan man se payoff-tiden också. Vi har även ett ljusdesignteam som hjälper oss, som sitter i Jönköping. De kan ju också visualisera den nya lösningen. Och de hjälper även till med placeringsförslag och så att man får rätt typ av armatur på rätt ställe med rätt styrka. Så att vi kommer hjälpa till steg för steg, början till slut. Vill man komma i kontakt med mig och Jeanette så finns det bara ett mejl eller samtal bort. Och alla våra säljares kontaktuppgifter finns ju på hemsidan. Så där går gärna in där och kika. Då kan ni se vilken av säljarna som finns i er region. Återigen, jag vill verkligen poängtera vikten av att börja i god tid. Börja kika redan nu. Det tror jag att man vinner mycket på i slutändan. För att det kommer ju hända. Det är inte så lång tid kvar. Yes, tack
för det, Jenny. Vi har fått in ett par frågor. Är det fortfarande något som känns oklart? Något med utfasningen? Ni känner att jag fick inte grepp om eller belysning? Skriv det nu i Q&A-knappen som är en liten pratbubbla högst upp. Så tar vi upp dem. Men vi börjar med de frågor vi fått in. Så jag ska ta upp er alla på skärmen igen. Då ska vi se här. Vi börjar med, är det OK elsäkerhetsmässigt att sätta i T8 och T5 LED-rör i befintliga armaturer? Får man inte en spänning i armaturens sockel som den inte är avsedd för? Så får ni bara unmuta er så kanske Jeanette kan svara på den frågan. Jo, men så är det ju. När man bygger om en armatur så tappar du ju CE-märkning och du har tappat en egen försäkran, så det står man ju som ett eget ansvar när man gör den förändringen och kopplar bort drossel och liknande. Och du sätter en direktspänning. Däremot så är det ju ett av de vanligaste grejerna man gör, så att det går absolut att göra det. Men man tar eget ansvar för det. Yes, tack. Då kan vi gå vidare till, hej, vad har ni för spridningsvinkel på LED-lysrören? Kanske Jenny har svar på det? Absolut, jag ska bara ta någonting och visa med här. LED-rören, de har ju, dioderna sitter ju längs med ovansidan. Ett vanligt lysrör, det lyser ju hela vägen runt. Så att det blir ju inte 360 grader, men hur många grader blir det, Jeanette? Som att den här lilla strimman sitter ju här längst upp. Ja, 200 grader har vi idag. Yes, grymt. Och sen bara en liten förtydligning. Får jag inte använda T8-lysrör efter 2023? Jenny, hur är det? De som redan sitter uppe får man ju använda. Men man får inte, vi får inte tillverka och köpa in nytt. Och därför går det inte att handla liksom mer, men man får använda det man redan har i lager och det som redan sitter uppe. Bra. Och en sista fråga. Kan man dimra LED? Jeanette, hur är det? Ja, armaturer kan du dimra. Du kan också dimra de som du har E27-socker så länge det står dimbart. Däremot om du tittar på T8 LED, T5 LED och kompakt. Så idag finns det ju inget alternativ när det gäller att dimra. För det krävs ju en helt annan elektronik i själva ledden. Så just idag. Men vi hoppas på att det kommer. Yes. Det var alla frågor. Jag fick däremot en fråga om representationen. Och jag kan säga att hela det här webbinariet har även spelats in. Så att ni kommer alla få det skickat er så ni kan titta om hur många gånger som helst. Kommer även finnas tillgängligt på vår hemsida att se på. Sen kan jag även tipsa om en broschyr vi har skapat som tar upp om allt det här med utfasningen. Där vi går igenom liksom alla datum, orsak, alternativ och hur vi kan hjälpa er. Så jag lägger med den i ett mejl som jag skickar ut er, så får ni tillgång till den broschyren också. Är det så att ni tyckte Jeanettes presentation där om vad är ljus, hur påverkar ljus oss, så erbjuder vi även ljusskolor. Så man kan höra av sig till oss, höra av er till antingen direkt till Jeanette eller till vår kundtjänst och säga att vi vill gå ljusskola med er. Så får ni en privat timme med oss där vi snackar belysning, ljus, framtid, vad ni vill om belysning helt enkelt. Och överlag har ni ytterligare frågor som dyker upp, bara att höra av er direkt till oss eller till vår kundtjänst. Vi finns här för att hjälpa er. Ja. Och med det sagt så hoppas jag att det har varit en givande 40 minuter. Och jag hoppas vi ses och hörs snart igen. Så tack så mycket för oss och ha fortsatt trevlig dag. Hej då. Hej då.